Kylaren, det läcker grejer nu. Eller? Läcker inget? Vänta! Jag kommer strax. Ser du hur det går där eller? Det läcker inget. Va? Nej, det läcker inget. Han måste ditåt. Jag kommer. Det var dagen V8 dog. Jag är tveksam till det här. Herregud. En mystisk bil här, visst. Är det en? Ser du skogsmulle skulle ni hojta till. Ah, där är ett stup. Är det mycket? Ja, du brant. Ja. Jag tror inte du ska ner där. Eller? Det är ju två spår för fan. Va? Ja, men du, kanske inte är så jävla omöjligt. Nej. Nu får börja lite med här, tror jag. Nej, jag vill inte ner dit ändå. Ja, nu är det nog lugnt. Ja, nu är det jättelugnt. Ja, men i förhållande till vad det var innan då? Ja. Okej, nu lutar det så här mycket ungefär. Ja, det är ju ingenting. Det är bara 45 grader. Jag känner att jag glider åt vänster ganska mycket. Eller höger. Ja, jag tänkte ju säga det. Nu ska vi få stopp. Broms på den pralen. And then? Skit också. Det här går nog. Ja, det kanske går. Ja, nu längs till. En koja. Försök inte bromsa, då glider det bara.
jävlar, han kom upp.